När Anna förenklar uttrycket så gör hon fel i ett av de här leden, och kan du hitta felet? Så vi börjar med det här då. Det här är ju det vi utgår ifrån. Så det där får vi ju anta är korrekt. Och sen ska vi se vad som händer. Så verkar vi få en parentes här och en sexa, men det händer ingenting med nämnaren. Och så sen så gör vi likadant här, vi multiplicerar den här täljaren med en sexa, men det händer ingenting i nämnaren. Och här så blir det fel. Det här får vi inte göra. Det vi gör här, eller det Anna gör här, det är att hon tar och multiplicerar båda de här rationella uttrycken med 6. Och då förändras värdet på uttrycket. Och det får man inte göra, inte när man ska förenkla ett uttryck. Hade det här varit en ekvationslösning så hade det varit en helt annan sak. Men när det är förenkling så får vi inte ändra värdet på uttrycket. Och det gör man här. Så svar, jag kan ta en annan färg på pennan. Svar. I andra steget multiplicera hon uttrycket med 6. Det gör att uttryckets värde förändras. Sådär. Och det får man inte. Det får inte ske. Så där finns felet. Och eftersom det var i ett av leden som hon gör fel, så då låter jag det vara så. Sen ändrar jag inte så mycket, för det händer inte så mycket intressant är det här. Sen då när man kommer vidare här, det här är helt okej. Utan det är där det blir det fel. Men resten är korrekt.